Välkomna till en ny intervju med Claes Hedberg. Om jag inte minns riktigt fel så är det här sjätte intervju med Claes. Sex intervjuer och en enda intervju har varit som inte berör mordet på Olof Palme. Eller om det nu var ett mord på Olof Palme. Det är någonting som Claes har skrivit om i sina böcker. Så egentligen kan vi säga att det här är ett hyllningsprogram till fyra olika personer. Den första personen är Jan Gillberg. Den andra är Bo Hall. Och den tredje är Jan-Olof Holmström. Och sen till slut från några år tillbaka, som inte har med 2023 att göra utan 2018. Där har vi Sven Anér, denna författare, som också vi ska beröra idag. Men det tar inte slut där. Det som vi också ska beröra, det är juristen Hans Liljesson. Vi kommer i vanlig ordning att diskutera med Claes Hedberg om vad han vet om affärerna med Carl Lidbom. Och även att Hans Liljesson har varit en av ÖBs närmaste män. Vi kommer också beröra Carl Lidbom. Carl Lidbom som har arbetat tillsammans med Hans Liljesson. Och vad det kan betyda för någonting i Hans Liljessons författarskap. Hans Liljesson lever, vill jag bara berätta. Och sen, inte nu med det, så kommer ni tittare att få lite extra upplevelse då. Vi kommer att låta ut tre böcker. Och Claes, vi kan ta det i slutet på programmet. Ni kommer givetvis att få svara på frågor runt omkring mordnatten den 28/2/1986. Och har ni rätt på det svaret, eller de svaren som Claes han ställer frågorna på, så kommer några av dem att få hemsänt en bok som är författad av Claes. Det kan väl vara rätt så trevligt, eller vad säger du Claes? Ja, ja men det ska jag ställa upp på. Jag låter ut tre av mina böcker och jag kommer att skicka dem hem till er personligen och jag kommer att signera dem. De blir signerade också? Jajamän. Fantastiskt. Och då inleder vi nu intervjun. Claes, du har rest en lång sträcka för att komma till Stockholm också. Ja, den här gången så höll jag informationsmöte i Örebro i söndags den 24 september. Och det var 35 väldigt entusiastiska människor tillresta från både Motala, Arboga, Askersund, Karlskoga och de här mindre samhällena runt Örebro. Och jag höll på i 3 timmar. Och trots att de flesta redan hade boken innan så fick jag i alla fall sälja ett 20-tal och signera. Och jag fick många bra frågor och det här är människor då som hajar att vi har blivit lurade. Vi är ett lurat folk. Så att det kändes gott att kunna vara ute på fältet och få lite, jag vill säga, lite beröm för det arbete jag har gjort. För att människor börjar förstå det här mer och mer. Som du sa i din första intervju med mig så inleder du och säger att den 28 februari 1968... Nej, 1986. 1986. Jag skulle bara kolla till mig. Nej, man. Så, så sköts Olof Palme till döds på Tunnelgatan i Stockholm. Det vet vi med säkerhet. Eller vet vi det, frågade. Och jag tycker det är en så vettig fråga. Va? Vi vet inte det med säkerhet. Det är faktiskt så att i 37 år har vi fått höra att det är ett mord. Men det är inte bevisat. Så där du säger det första intervjun du gjorde med mig som nu är snart uppe i 75 000 visningar. Ja, det är den näst bästa videon som jag har gjort. Alltså volymmässigt antal tittare. Nej, men det är ju en snabb beskrivning av alltihopa. Men just att du säger det, att han sköts till döds på Sveavägen Tunnelgatan den 28 februari 1986. Det vet vi med säkerhet. Eller vet vi det? Och det är just det där du liksom ifrågasätter det själv som är så viktigt, va? För vi vet inte det. Det är inte bevisat. Det är inte bevisat. Och i de böcker jag har skrivit
så har jag faktiskt på 150 olika sätt bevisat att det kan inte ha varit ett mord. Och nu är det upp till, Socialdemokraterna själva och juristerna som har hållit på med det här, poliserna som har hållit på med det här, bevisa då att det finns foton på en avliden Olof Palme och det finns ett obduktionsprotokoll. Men som sagt, idag ska vi hylla de här fem personerna som Thomas har räknat upp. Mm. Och jag tänkte då börja med Jan Gillberg som bodde den sista 20 åren i Gränna. Precis utanför Jönköping. Ja, precis. Alldeles vid Vättern är otroligt vackert. Och eftersom jag då under lång tid här sedan 2016 har bott i Ljungby och ofta varit i Stockholm, då har jag passerat där. Ibland lagade jag måltider så att när jag kom till Jan som liksom redan då var över 75 år gammal så hade jag lagat i ordning en middag som jag värmde upp och så hade jag med en flaska vin och så fick jag sova över. Och så satt vi och pratade till sent in på nätterna och han berättade om sitt liv. För det här är inte vem som helst. Jan Gillberg är alltså en pionjär kan man säga inom alternativmedia. Och han startade en tidskrift redan när han jobbade för den svenska marknaden. Den hette DSM och det stod då för den svenska marknaden. Men sen ägde han den här tidskriften och så han gjorde om det till debatt, sanningssökande, mediekritik. Och det här har han hållit på med kan man säga att vara kritisk mot väldigt mycket som har hänt i samhället. Ända tillbaka till att Kryger mördades. Det vill säga han begick inte självmord utan Jan Gillberg har visat med all önskvärd tydlighet att Ivar Kryger mördades. Och de familjerna i Sverige som är inblandade där, det är Wallenberg, det är Bonnier, Stenbeck. Det är framförallt de tre och till viss del också familjen Aschberg. Så att det här är ett mord på Sveriges rikaste man och han var väldigt betydelsefull internationellt. Och vi hade haft ett helt annat landskap om inte Ivar Kryger hade blivit mördad. Och de här familjerna roffade åt sig hans förmögenhet på olika sätt. Det är fruktansvärt. Men Gillberg har också avslöjat mycket kring Estonia-katastrofen. Han var också ordförande i en av de här anhöriggrupperna och förde deras talan. Han har skrivit böcker om Estonia-katastrofen. Han har skrivit böcker om Gramsci-vänstern, alltså den vänster som liksom har dominerat svensk media under de här åren. Han har hjälpt Hans Liljesson att släppa en bok som heter Palmemordets hemliga scenario. Mm. Och han har bidragit till väldigt mycket just också med sina tidskrifter som har kommit ut 5, 6, 7 gånger om året. Och de har även sålts i pressbyråer och liknande. Men tyvärr så somnade han in här nu i sommar. Och jag var med på begravningen i Gränna den 2 augusti. Och det var de närmaste anhöriga och så några av oss som har besökt honom under senare år flitigt. Och som sagt var Jan Gillberg, jag vill verkligen hedra hans insatser för svenska folket. Det är ju tyvärr så att väldigt många svenskar inte ens känner till honom. De blandar ofta ihop honom med den här killen som håller på med miljön ja. Och det var faktiskt så att Jan Gillberg höll på att bli ordförande för Högerpartiet för länge, länge sedan. Men till slut blev det Yngve Holmberg som valdes då. Det var en hårdbarkad kille. Ja. Och han var också på väg att bli SAF-ordförande, men där var det en maktkamp mellan honom och Laurin hette han. Ja, nej, men Jan Gillberg, vi ska verkligen hedra honom. Han har gjort stora insatser för Sverige och han kämpade in i det sista och han har lämnat ett otroligt arv efter sig som vi nu kämpar för att kunna bevara. Hans fantastiska samling av böcker och alla de här tidskrifterna, det finns många extra nummer kvar va, och vi försöker skapa ett litet museum där även andra som har
forskat kring olika saker som svenska folket bör få veta. Vad kom Jan Gillberg fram till när det gällde Estonia-katastrofen? Om vi börjar där. Ja, att det är, båten är sprängd och att det är två stycken sådana här operationer som kolliderade. En som antagligen är precis vad Olle Dammegård har berättat om och beskrivit på sina föreläsningar i Estland, där det kan bero på att båten sprängdes inifrån för man ville bli av med ett stort antal poliser som höll på och forskade alltså kring Palmemordet och som hade upptäckt en massa oegentligheter och de placerades på båten då för att ha en konferens. Och hur kommer det sig att ingen av dem överlevde? Jag har ju ställt mig frågan, låste man in dem och slängde bort nyckeln? För att alla de här poliserna, och många av dem är ju vältränade killar, ingen överlevde. Men båten är sprängd inifrån, det har Jutta Rabe och hennes expedition kunnat konstatera. Va? Och sen var det ju det att Carl Bildt höll ju på att smuggla gammalt sovjetiskt krigsmaterial till via Sverige till USA då, för de hade ju transportplan som stod på Arlanda och väntade på de här sakerna. Och det olyckliga just under den här kvällen när båten skulle lämna Tallinn, det var ju att det rullade ombord några truckar med alltså sådana här kärnreaktorer från sovjetiska ubåtar. Och, små? Ja, små kärnkraftverk kan man säga. Och sen då blir det ju katastrof framförallt för Carl Bildt och hans expedition att båten sprängs inifrån. Och då kom ju de här truckarna i rullning. Va? Och det fanns en man som med röd kavaj som hade en sån här portfölj kedjad vid sina arm. Va? Som, en gammal attachéväska. Just det, som rusar upp sen på bryggan. Och hur kommer det så att kaptenen hittas med skotthål i huvudet? Och man kan man ju verkligen undra. Man försöker ju då spränga loss bogvisiret för att kunna putta ut de här truckarna, va? Och fälla rampen. Men det var ju sånt vattentryck att det gick ju inte överhuvudtaget. Och så gick allting så väldigt snabbt så att båten hade fått slagsida och truckarna välter. Som i all sannolikhet är ju båten radioaktiv. Och det är därför är det därför man vill ha muddermassa redan på är det som han kom fram till Jan Gillberg? Ja, han var tidigt ute med det här att man vill dölja det där. Man kan inte ta upp kropparna på grund av detta. Att de är kontaminerade? Ja, precis. Det var ju en intressant. För jag har ju hört andra människor som har pratat om Estonia och Estonia-katastrofen. Att det skulle vara någon form av sprängladdning ombord. Och att man hade sprängt båten inifrån. Mm. Och samtidigt då att det var gamla sovjetiska kärnstridspetsar. Mm. Mindre sådana. Som då väst ville komma över. Och det var ju den biten. Hur ser det ut med Palmemordet då? Mm. När det gäller Jan Gillberg. Vad kom Jan Gillberg fram till där? Nej, där kommer vi tillbaka sen till Hans Liljesson. För Hans Liljesson sökte upp Jan Gillberg för att berätta om att han hade forskat kring Palmemordet. Och kommit fram till att Palme inte blev mördad. Så det var Jan Gillberg som såg till att Hans Liljessons anteckningar och forskning blev till en bok. Va? Och den släpptes 2009 och den heter då Palmemordets hemliga scenario. Jag har läst den. Ja, och det är statskupp och alltså det är, ja. Var juristen Hans Liljesson, var inte han anställd av både Carl Lidbom och av ÖB? Ja, om vi ska ta det redan nu är det så att Hans Liljesson då var på 70-talet en av ÖB:s närmaste män. Han hade också varit i en hög position i Skandinaviska banken. Och han var alltså jurist, kunde tala 7 språk. Och vid tiden för mordet då så var han rådgivare åt svenska ambassaden i Paris. Mm. Och Carl Lidbom då. Och så när Carl Lidbom kom tillbaka från Stockholm några dagar eller om det var någon vecka efter mordet, så frågade ju Liljesson under en lunch hur går det med utredningen, och då svarar Carl Lidbom,
det är lika bra de inte löste det där, för det skulle inte vara bra för svenska folket. Han säger samma sak som Hans Holmér. Egentligen. Ja, något liknande kan man säga. Jag menar, de är ju båda inblandade i det här. Det kommer ju tydligt fram i mina böcker. De har ju varit med om den här operationen. Va? Och det kan man ju läsa om i böckerna, hur det gick till och hur de valdes fram och vad man gjorde. Men som sagt, Lidbom markerar där då att det här ska inte komma fram. Och då tyckte Liljesson att ja, men du är ju socialdemokrat, du är ju god vän med Olof Palme. Vad menar du? Varför är det inte bra om det här ska lösas? Det är ju vår statsminister som är mördad. Och det vill inte Lidbom svara på. Och det här tyckte ju Liljesson då var väldigt konstigt. Så han började ju forska sen ordentligt när han gick i pension. Mm. Och idag ligger han ju på ett hospice i Stockholm och han är 94 år. Jag hade samtal med honom så sent som för 6 månader sedan, men jag har inte lyckats nå honom sista tiden. Han är trött kanske? Ja, han är väldigt trött. Han har inte kunnat ställa upp på intervjuer och han bara önskar mig och Olle Damgård lycka till med att kämpa vidare för vi är ju de tre som hårdast har drivit det här med att det inte var ett riktigt mord på Olof Palme, va. Så vi är ju en nagel i ögat för makten. Så Liljesson forskade och skrev då ett manus till en bok och Gillberg såg till att den kom i bokform. Den trycktes ner i Tyskland. Jan Gillberg och Hans Liljesson har jobbat tätt ihop. Ja, de har ju i det här fallet om Palmemordet. Ja. Jag har tagit foton på dem. Jag förde dem samman också. Så sent som 2015 då hämtade jag Liljesson vid tågstationen i Linköping och körde ner honom till Gillberg och det var så härligt att höra dem resonera, va? Två äldre män med stor erfarenhet här och som liksom verkligen vågar stå för att forska i det här känsliga ämnet, va? Och som sagt, den boken, den finns att köpa i några få ex. Den trycktes bara i 2000 ex. Va? Men vi har lyckats rädda undan det lilla som finns kvar. Mm. Så den finns bland annat på Eldsflammans förlag som jag kan rekommendera som säljer Liljessons bok. Och jag har också några ex som jag kan sälja. Va? Då kan man komma i kontakt med dig. Ja, och jag kan berätta inom parentes också att han var väldigt framgångsrik med kvinnor. Ja, så var han det. Och bland annat en av hans stora kärlekar var Adriana från Grekland. Mm. Hon hade ju då ett grekiskt efternamn också. Men det visade sig sen då, eftersom det inte blev någon kärleksaffär på djupet mellan Gillberg och henne, så flyttade hon till Amerika och träffade en miljardär som heter Huffington. Så Adriana gifte sig med den här miljardären och heter alltså Adriana Huffington. Och hon brann för också, precis som Gillberg, att komma ut med sanningar. Mm. Så hon såg till att Huffington Post startade. Va? Och den är väldigt känd i Amerika. Och det är också en sån här tidning med liksom alternativa lösningar. Så man får se båda sidorna av myntet. Va? Inte bara den officiella bilden, utan man kan se båda bilder. Och hon ställde också upp i guvernörsvalet i Kalifornien och hennes motståndare var Arnold Schwarzenegger. Det var ingen lätt motståndare. Nej, han vann ju då, han blev ju guvernör, så hon var ju väldigt nära att bli guvernör i Kalifornien. Men under de här kvällarna när Gillberg och jag möttes och drack lite vin och käkade middag, så berättade han många spännande historier. Jag uppmanade honom att göra en bok om ditt liv. Det är ju helt fantastiskt. Men det var jag på väg att göra nu i somras med Jan Gillberg. Jag skulle ju återkomma till honom. Och helt plötsligt hastigt så dör han. Ja, och det var ju nästan väntat, för han var väldigt svag på slutet. Men tyvärr blev det ingen sån bok. Och jag har bitar utav det som skulle komma i boken. Men det får vi ta vid något annat tillfälle. Så vi får gå vidare då till nästa. Jag tänkte vi skulle prata om Bo Hall. Ja, just det. Det är ju en person som du har jobbat tätt med. Ja. Jo, det var ju så här att när jag började intressera mig för Palmemordet så och hade börjat forska på djupet. Mm. 2010 till exempel, då gick jag i
i fotspåren efter den här enarmade mannen som hade varit patient hos Conny Larsson på hans behandlingshem. Va? Och då förstod jag sen när jag hade vandrat i hans fotspår några månader att han är ju inblandad i det här. Han har en roll i det här. Och han den kom, enarmade? Ja, han kom ju aldrig tillbaka heller i behandling. För han hade ju rymt från behandlingshemmet och skulle egentligen vara internerad där fram till sommaren 1987. Så att det är helt klart att jag förstod då verkligen att Conny hade rätt, att han var inblandad i Palmemordet på något sätt. Då visste jag inte hur, va? Men det här ledde ju fram till också att i samband med att Palmemordet skulle fylla 25 år i början på 2011 så ringde jag Ring P1 och sa till Thomas Tengby att nu får vi inte glömma bort Palmemordet, nu är det snart 25 år och svenska folket har rätt att få veta sanningen. Va? Så att jag var i sista inslaget på den dagen. Men det här gjorde att några lyssnade på det där och nästa dag så ringer en man till mig och säger: "Hej Claes, jag heter Bo Hall, jag vill träffa dig." Och jag trodde de ringde från fängelset, för han hette ju Hall liksom. Och vi träffades i Stockholm. Det visade sig att han är före detta gruvingenjör, har suttit med till och med i industridepartementet. Han har jobbat i Sydafrika i LKAB och han kan allt om bergarter. Och han till och med föreslog mig sen vid ett tillfälle, ska vi skanna graven och se om Palme ligger där? Och han var väldigt intressant och han och jag började, kan man säga, forska. Han kunde ju inte läsa så bra eftersom han hade 7% syn och hade ett öga som var ett emaljöga. Va? Men han hade en otrolig förmåga att ta sig fram och känna. Han bodde i Mörby centrum och jag bodde i Eskilstuna, så vi möttes på Dramatens restaurang i Stockholm. På uteservering? Nej, det var ju, ja, det gjorde vi på sommaren, var det uteservering, men på vintern var det ju inomhus. Och väldigt fin restaurang. Tyvärr kan inte allmänheten komma dit nu längre, men och det var otroligt fina rum där. Och personalen började förstå när vi träffades och kom regelbundet att vi höll på med något särskilt, så vi berättade för servitrisen Daniella att vi håller på att forska i Palmemordet. Så vi hade nästan ett stående bord där, va? Där hon sa, nu kommer Klasse och Bosse, och så förde hon till bordet. Va? Och 2013 på våren då sa Bosse så här, tänk om det inte var ett mord. Och jag skrattade ju högt där och sa, du var skeptisk till det här? Ja, och Bosse, vad menar, alla vet väl att det var ett mord, sa jag. Mm. Och folk började titta, för jag skrattade, va? Och så sa Bosse, ja men det finns en bok, förstår du, skriven av en jurist som jobbade i Paris under den här tiden. Och han har skrivit en bok som heter Palmemordets hemliga scenario. Och där framgår ju tydligt, för folk har läst upp den för mig, det framgår ju tydligt att det är sannolikt att Palme inte blev mörd. Och då blev jag intresserad av det. Jag tog tag i, köpte boken av Gillberg. Jag läste den samma natt. Jag har läst den 7 gånger och jämfört med egen forskning och andras forskning och upptäckt att herregud, det stämmer ju hela vägen. Va? Så ville jag ju möta Liljesson också då och även Bosse tillsammans. Så Bosse bjöd hem honom till sin lägenhet i Mörby centrum där. Så det var ju stort att få prata med dem. Va? Och Bosse, han är, kan man säga, han är ju, vad säger jag, så synskadad. Mm. Han har ju aldrig sett hur jag ser ut. Han har ju bara hört mig prata. För det, jag har liksom framstått som i en dimma. Om du tänker att du blundar och fäller ner ögonlocken så kan du skönja lite ljus och sådär. Va? Mm. Men vi har haft så himla trevligt ihop och han har, eftersom jag då har bekostat det mesta, jag sålde ju mitt radhus och kunde bekosta tillverkningen av den första boken där då, där jag också har berättat om våra dialoger som vi hade på Dramaten där och då sa jag till Bosse, jag bekostar den här, ja men jag ska stötta det, så han har bidragit med en del då, va? Och tankar i dig också? Ja, absolut, jo, vi har ju
Han har ju varit mycket skicklig på att liksom uttrycka sig och sådär. Så att jag vill påstå liksom att vi har gjort de här böckerna tillsammans. Va? Han har varit min samarbetspartner, inspirationskälla och fakta klar i huvudet. Liksom. Mm. Vissa saker kommer han inte ihåg på samma sätt när det gäller månader. Men han kommer ihåg om det var fint väder eller om det var mycket snö eller ja, sådana här saker. Va? Så att det var ju han hamnade ju själv i Palmemordet därför att en av flickorna som kom den här kvällen då, mordkvällen, gåendes med sin väninna nerför Sveavägen och ser en polisman ståendes vid Dekorima hörnan. Och en av flickorna kände igen honom från ett gym i Upplands Väsby och frågade bara spontant sådär, när, vet du vad klockan är? För de skulle åka hem med pendeltåget. De hade varit på bio på Kungsgatan och de skulle bara titta in i ett skyltfönster med en möbelaffär och skulle de sticka till pendeltåget. Va? Men den här mannen då, han står där och säger ingenting och tittar rakt fram och de ser att det sticker upp en walkie-talkie och en revolver där som sticker upp ovanför jackan på honom. Så att de blev lite skraja när de hör en röst på finska. De kunde finska, va? Så rösten på finska säger gör dig beredd, de kommer nu. Och då säger han, jag är igenkänd, vad ska jag göra? Jag struntar i det, följ planen. Och det här gjorde att de kände obehag, så de går över Sveavägen och korsar Sveavägen och går upp mot Kungsgatan. Och när de är nästan framme vid Kungsgatan, då hör de två smällar. Och då tror de att det kommer från en raggarbil som passerade. Va? Mm. Men nästa morgon så får de ju höra talas om det här mordet. Då, och då kommer de överens med varandra att det här ska vi aldrig berätta för någon. Ja, det är ju livsfarligt om vi skulle. Och då blir vi säkert mördade. Va? Så att de höll tyst och lovade varandra detta. Ända fram då till att Bosse Hall sitter på en båt från Åbo i Finland på väg till Stockholm. Och det är en finländare, en full finne som försöker stöta på en av de här flickorna som råkar befinna sig i samma bar på båten då. Mm. Och Bosse reser sig upp och räddar henne och då sätter hon sig med honom och börjar berätta för första gången överhuvudtaget. Och det här kom ju sen då till Olle Alséns kännedom som var alltså känd journalist på DN, va? Så han tog tag i det där och förde flickorna till polisen och så vidare och så vidare. Så har vi Olle Alsén också, ytterligare en person, ytterligare en författare. Som också är avliden och som var jättebra i spaningen här, va. Mm. Så att, det är också en man som de mer eller mindre ignorerade eller tystade. Han dog väl kanske på ett naturligt sätt på något äldreboende. Men som sagt, det var så Bosse kom in i det här och det var 1992, alltså 6 år efter mordet. Va? Mm. Och sen har jag ju i böckerna berättat hur jag hamnade i det här och så vidare. Och det här förde ju oss samman. Och när vi liksom talade om det här för Palmegruppen så märkte vi ju att det här var väldigt känsligt. Va? Här kommer Bosse och berättar om Dekorima-mannen och vem det är och så vidare. Och så kommer jag och berättar om den enarmade som alltså är den person som springer upp för trappen. Det är bara det att han gör det 12-13 minuter efter mordet. Va? Och som är precis beskriven av vittnet Yvonne Nieminen. Och som är avtecknad väldigt bra av tekniskan Susanne Törneman. Va? Som också har beskrivit klädseln på den här mannen och så vidare. Va? Och det finns andra bevis som polisen inte vill visa. Nämligen att det var 4 ungdomar som såg gärningsmannen fly upp för trappen och då sa de att vänstra rockärmen slängde. Och när jag fick veta 10 år efter att Conny Larsson hade berättat om honom för mig, då fick jag veta att han har ingen vänsterarm. Conny Larsson skrev den här boken Nu ska jag upp och skita den gärning som handlar om den enarmade. Och det var precis vad han sa innan han rymde från behandlingshemmet. Nu ska jag upp och skjuta den jäveln. Och det är också en väldigt bra beskrivning av
den här mannen och hur Conny kände då, att han kände sig nästan medskyldig, för han gillade ju inte Olof Palme, och det gjorde ju inte den här mannen heller, va? Mm. Men som sagt, man kan säga så här, om jag inte hade pratat med Conny Larsson just den där dagen, den 28 maj 1998, när man skulle bestämma om det skulle bli resning mot Christer Pettersson. Eller inte. Eller inte, ja. I högsta domstolen. Och jag då råkade komma till Conny och han sa nej, det var inte Christer Pettersson det var. Då hade jag säkert aldrig engagerat mig i det här. Jag hade trott som alla andra att... Jaha, det var väl Pettersson då. Jaha, det var väl inte Pettersson då, eftersom man blev fri. Ja, men då måste det vara Engström då. Men idag så kan jag garantera dig som tittar på det här och hela svenska folket och hela världen att Stig Engström har ingenting med Palmemordet att göra. Det är ett falsarium, och den här boken är ett beställningsjobb. Den osannolika mördaren, det är ett beställningsjobb. En påverkansoperation som resulterade i att åklagaren beskyller Engström, och det resulterade också i att det blev en tv-serie på Netflix. Allting är en påverkansoperation för att vi svenskar ska tro att det var Stig Engström. Vi ska tro att det här var ett mord, va? Och när det inte räckte, då kommer nästa författare, Jan Stocklassa, och skriver en bok som heter Stig Larssons arkiv, där han beskyller en kille som heter Jakob Tedelin, som i själva verket heter David Fredin, att vara mördaren. Och det är fruktansvärt kränkande att de här två författarna, Thomas Pettersson i ena fallet och Jan Stocklass i andra fallet, beskyller människor för att ha mördat Olof Palme när Olof Palme inte ens blev mördad. Det är sån skandal, så det är inte klokt alltså. Ni måste studera det här bättre. Ni måste kräva bevis för att Palme dog. Han dog inte. Jag kan garantera det över min döda kropp att det är så. Va? Så här har vi nu tre stycken hjältar. Hans Liljesson, Jan Gillberg och sen har vi då Bosse Hall, va, som gick bort nu i sommar. Jag saknar honom mycket, men han hade inget riktigt liv de sista åren. Jag träffade ju honom förra året, 2022. En gång har jag träffat Bosse Hall. Sista gången jag mötte honom var nu i februari. Förlåt mig. Jag brukar få bo i gästrummet i det huset där han bodde. Va? Och då satt han mest liksom och hängde vid ett matbord och fick mat. Mm. Och sen så sov han, och så satt han vid ett matbord och hängde. Alltså jag blir ledsen bara jag tänker på... Bosse var nämligen sån, förstår, att han ville att starta pillerpartiet, att människor som känner att nu vill inte jag vara med längre ska ta ett piller, va, och få välja själv att nu vill jag inte leva längre. Det var en bra idé han hade, men det är nog svårt att genomföra, det kan man ju konstatera. Ja, vi har diskuterat det utanför det här programmet tidigare, det ja. Så svårt det kan vara och hur fel det kan bli om inte man själv. Jag har koll på klockan. Ja, det är bra. Vi får gå in på nästa man då, som är John-Olof Holmström. Ja, John-Olof Holmström. Förlåt mig, jag har väl haft lite förkylning här på slutet. Men John-Olof Holmström är alltså en fantastisk man med ett otroligt flygarliv bakom sig. Han har ju flugit i Afrika, han har flugit i borta Indien och Pakistan. När jag fick besöka honom, innan vi går in på vem han är, så när jag besökte honom och kom till hans timrade stuga, som nästan såg ut som en sån där stuga som finns uppe i Kanada någonstans, va, med timmer, och så hängde en bisonoxe huvud på en vägg, va, och så hängde en björnfäll med björnansikte över ett han hade nämligen ett sovloft en trappa upp, väldigt smart gjort. Och jag tänkte, vad har du fått dem därifrån? Nej, de sköt jag när jag var borta i Kanada. Vet du. Men hur har du fått hem dem då? Ja, vi köpte ett flygplan och så tog vi med dem hem. Och så landade vi här i Hultsfred. Liksom. Jag vet ju att han har flugit ganska mycket. Han berättade en historia för mig också. John-Olof, om att de hade försökt sabotera hans flygplan genom att stänga av bränslekranen. Så när de hade flugit och kommit ut över Atlanten, reste från USA, så hade de på något sätt stängt av den, så att de hade bränsle för en viss transport. Oj.
sträcka. Och sen så råkade han mitt upp i luften säga att men vänta, vi har inget bränsle som går fram till motorn. Och då fick han under den lilla korta stunden på en minut köra en felsökning, hitta alltihopa. Mm. Och så hittade han exakt vad de hade försökt sabotera med att stänga av kranen. Som inte han hade sett innan. Oj, vilken tur. Så han kom hem till Sverige och det var en minut som avgjorde hans liv. Ja, det är sånt där som ödet på något sätt, att man skulle väl upptäcka det. Han skulle ju få leva vidare ett tag till i princip. Ja. Så att, men för er nu som inte vet vem John-Olof Holmström är, så förutom att han är en duktig flygare och en tuffing, så startade han ett flygbolag som heter Holmström Air. Började med att flyga post och sånt där, men sen började han flyga passagerare. Mm. Och han hade ju flera maskiner, alltså bra flygplan va, som kunde ta åtminstone 12-15 passagerare. Så han hade en rutt som gick mellan Oskarshamn och Stockholm. Det här är då 1989, direkt efter den här Kristi Himmelfärdshelgen då. När planet har stått stilla på flygplatsen i Oskarshamn och säkert ganska obevakad, så lyfter den måndag morgon där och flyger upp till Stockholm, Bromma vad jag förstår. Och de 14 passagerarna kliver av och det kliver på 14 nya passagerare. Kaptenen och andra piloten sitter kvar. Det där tar ungefär en halvtimme, det där stoppet. Och en av dem som kliver på bland annat är John-Olle Persson. En socialdemokrat. Ja, han hade varit sån här finansborgarråd i Stockholm. Och nu har han precis utnämnd direktör för AMS. Och han var väl egentligen den som kanske stod närmast att bli ny partiledare efter Ingvar Carlsson. Och han var väldigt omtyckt och Palme gillade ju honom också. Va? Och nu skulle de åka ner då på ett politiskt möte i Oskarshamn. Även Lotta Gröning, som jag tycker är en bra tjej, hennes pappa som var kommunalråd i Norberg var också en av de här. Va? Som följde med på resan och som också omkom. För att det här planet kommer alltså in som en vanlig landning så här. Och plötsligt så reser det sig bara upp så här. Lägger sig på sidan och går rätt ner i backen. I Oskarshamn. Det är den så kallade Oskarshamnsolyckan den 8 maj 1989. Mycket tråkigt. Och det här är enligt min mening och flera andras mening så är det här en förlängning av Palmemordet. Därför att John-Olle Persson hade blivit informerad av en annan riksdagsman som inte var med på planen, som heter Jerry Martinger. Moderat politiker. Ja, precis. Och åklagare. Ja. Han hade känd åklagare från Gotland, han hade kommit in i riksdagen och var för Moderaterna. Han satt med i justitieutskottet, han var med deltagare i Rikspolisstyrelsens styrelse och han var alltså skicklig jurist. Va? Så i 1989 i början så blev han uppsökt av Hans Holmérs chaufför, Rolf Dahlgren. Som menade och berättade i detalj att Hans Holmér befann sig inte i Borlänge och han skulle inte åka Vasaloppet. Utan han befann sig under hela kvällen från klockan 22.30 i Stockholm och kördes runt av Rolf Dahlgren enligt en detaljerad berättelse som Dahlgren hade skrivit ner. Och Dahlgren var så less på att Holmér hade ljugit i flera år. Och han sa, jag orkar inte med det här längre, nu måste sanningen fram. Och då valde han noggrant ut Jerry Martinger för att han skulle få veta vad som hade hänt. Och det här tyckte ju Martinger var fruktansvärt och intressant. Så han kontaktade en på Rikskriminalen då, som var underställd Tommy Lindström. Han hette Roland Ståhl, så han var näst högsta hönset kan man säga på Rikskriminalen. Mm. Och Roland Ståhl blev ju väldigt intresserad och började engagera sig i det här.
och fick kollegorna emot sig. Va? Han blev mycket mobbad utav kollegorna för att han engagerade sig i det här. Va? Mm. Han kontaktade även sina gamla partiledare då, Gösta Bohman och Jarl Hjalmarsson, för att de skulle bli insatta i det här. Va? Och få veta att det är något skumt med Palmemordet. Va? För att Holmér, varför ljuger han? Och varför rullar han förbi mordplatsen 7 minuter efter mordet? Och varför engagerar inte han sig i det här? Varför låtsas han att han är i Borlänge? Och så vidare. Va? Och det här hade då John-Olle Persson fått veta utav Martinger. Och John-Olle sa då till Martinger att ja, jag vet att du är en väldigt rekorderlig kar. Du har också hjälpt min far i ett ärende för många år sedan. Och nu vill jag varna dig för att det här som du håller på med nu, det är farligt. Andra politiker här kommer inte att tycka att det är roligt och bra det som du har berättat för mig. Men jag kommer att ta tag i det här. När jag kommer hem från Oskarshamn, då ska jag kolla upp. Vad gjorde Holmér i Stockholm? Är han inblandad i det här? Är polisen inblandad i det här mordet? Alltså jag ska verkligen ta tag i det här. Och som det är dumt nog kan man säga, så berättade John-Olle Persson det här för någon kollega. Och det här måste ha kommit de invigdas, alltså det har kommit till de invigdas kännedom, va? Mm. Att vad John-Olle hade fått veta och höra, va? Så här såg man ju en stor fara i att John-Olle kanske då skulle, när han kom hem från Oskarshamn, sätta igång och forska kring det här. Vad gjorde Holmér i Stockholm? Och det här innebar alltså att man var tvungen att göra någonting åt det. Och hur skulle man kunna göra någonting åt det här utan att det skulle se ut som att John-Olle blev mördad? Mm. Så att man skyddar alltså inga medel, utan man har haft någon som, och det har John-Olof Holmström berättat för mig, det måste ha varit någon som under den här helgen, Kristi Himmelfärdshelgen, manipulerat med någon av vingklaffarna, va? Antagligen lagt in en mindre sprängladdning som man skulle kunna fjärrstyra då från marken. Har John-Olof Holmström berättat det? Jajamensan, för dig också? Jajamensan, och jag sa till honom, nu har ju du kanske inte så lång tid kvar att leva, va? Så du måste få ut det här, du måste våga mer. Och jag kan garantera er till 100% att John-Olof Holmström anser att det här måste ha varit. Det finns ingen annan förklaring till att planet kommer in, reser sig upp, lägger sig på sidan och går rätt ner i backen. Han blev också kontaktad av en bonde som är en sån där fjärrskådare. Mm. Va? Som berättade det här för honom och sa, jag hade en dröm här. Och ditt plan gick i backen därför att det var någonting som hände med en av vindklaffarna. Va? Och så att när planet kommer in där, det såg ut som en normal landning enligt hon som satt, eller de som satt i flygledartornet. Va? Men plötsligt så reser det sig upp på ett väldigt onaturligt sätt. Va? Och går rätt ner i backen. Så det gällde ju inte bara att se till att det blev en olycka, utan man ville ju sopa undan alla spår. Va? Så här var ju alla döda på en gång, alla 16 ombord, och det fanns nästan ingenting kvar av det här. Va? Och det var en fruktansvärd olycka. Och John-Olof Holmström förlåt mig, berättade också då att han fick 4 telefonsamtal från olika kvinnor med olika röster. Och alla sa att de var John-Olof Holms, eller John-Olof Perssons hustru. 4 olika röster. Så det verkar ju som om makten verkligen ville kolla upp att nu är John-Olof Persson död, va? Så att, och det var samma sak med polisen i Oskarshamn. De noterade samma sak och fick alltså, det var kvinnor som ringde och frågade om John-Olle var död. Va? Och det var ju det viktigaste beskedet då för de invigda. Det vill säga de inom högsta ledningen inom socialdemokratin som kände till hela sanningen här. Alltså den operation som skedde den 28 februari 1986, så där det gällde att
att rädda Palme och att han skulle få starta ett nytt liv någon annanstans. Va? Så jag måste säga att jag är väl lite ledsen för att John Olof Holmström inte hann komma på en intervju till dig. Jag har kört en intervju med honom på via Zoom istället, så jag har gjort en intervju med honom, men vi skulle träffas på riktigt. Ja, men när gjorde du den sista intervjun då? Jag tror det är 2 år sedan. Ja, men det här gällde ju nu i år. Han skulle ju så att säga... Han berättade det för mig. Han var ju döende, han hade ju problem med hjärtat. Va? Men det, jag har ju fått förmånen att umgås med honom en hel del och bo 2 midsomrar hos honom utanför Vimmerby. Mm. Och jag har träffat goda vänner till honom. Jag har hållit föredrag för den Rotaryklubb han var med i och så vidare. Va? Och det är tragiskt att en man som satt inne med sanningen om Oskarshamnsolyckan inte kunde få berätta det i livets slutskede. Va? Men som sagt, han är tyvärr också borta. Va? Så då har vi avverkat Jan Gillberg, Hans Liljesson som är döende skulle jag kunna säga. Vi har pratat om Bosse Hall, min gode vän och kamrat och vapendragare. Och det här är John-Olof Holmström då. Och då skulle jag också vilja säga några ord om en av de stora hjältarna här också, nämligen i forskningen kring Palmemordet, så har vi Sven Anér. Just det. Först vill jag bara säga att det kan ju faktiskt bli så att Hans Liljesson, om vi har lite tur, att saker och ting vänder för honom och att han får tillbaka livsglädjen eventuellt. Det vet vi inte heller. Men han är på hospice. Ja, det är ju väldigt tråkigt. Men Sven Anér... Ja, nej, men Hans Liljesson... Han har inte dragit sitt sista andetag, men som sagt, va, vi har nog inte några större förhoppningar. Inte? Okay. Men han är en hjälte va, också i det här. Va. Mm. Det finns ju tack vare nu våra böcker, både Dammegårds och Liljessons och mina böcker, så finns det i alla fall dokumenterat kring detta, oavsett vad som händer. Va. Om de tar livet av mig och Dammegård så finns böckerna. Och sen är det upp till dig som tittar på det här och läsa och förstå och visa dina barn. För att det här får inte glömmas bort. Då. Det här är, Palmemordet är ett stort sår i den svenska folksjälen. Va? Och vi har blivit grundlurade av ett parti som bara är ute efter makt. Och som så att säga kunde sitta kvar vid makten och som fick då en falsk martyr i Olof Palme. Och det är fruktansvärt. Ja, som sagt, det är sanningen. Och de kan ju bevisa motsatsen då, att han inte dog. Va? Eller att han dog verkligen. Så. Men som sagt, Sven Anér började forska redan året efter Palmemordet och han mötte Lars Krantz som var alltså den här tv-producenten som råkade sitta på en buss på Birger Jarlsgatan och se... Plus 53 va? Ja, och se, ja, han såg några utav baseballkillarna då som betedde sig konstigt va? Och han började ju då forska i det här Lars Krantz och började prata då med Sven Anér. Och sen bildade ju de en sån här grupp som höll på med det här och undersöka. Va? Det var även då sådana som Jan Myrdal, Ingvar Heimer som man sen tog livet av på en tunnelbanestation, Fritz G. Pettersson. Och Ole Dammegård var med också i det här gänget, varför han var med från start. Och de höll på och pratade om det här och försökte slå sina kloka huvuden ihop då att få till hur kunde, vad var det för ambulans som vinkades in och vad var det som hände, det här mötesscenariot som Ingvar Heimer var väldigt nyfiken på. Så att man höll på med det här och Sven Anér han djupdök verkligen, för han var ju en känd journalist, men han hade ju gått i pension. Han var ju över 65 år när han började med Palmemordet. Va? Och jag träffade honom på 94-årsdagen i Uppsala. Då var Bosse och jag och gratulerade och hälsade på honom. Och
Och han var fortfarande ganska pigg då, men han dog då. Det här måste ha varit 2014, så 4 år senare dog han då. 98 år gammal. Man blir gammal om man håller på med att utreda Palme. Ja, det verkar du så. Du kommer också bli gammal, Claes. Ja, vi får väl se. Det beror på det. Men hur som helst så Sven Anér, han var ju lika, kan man säga, seg som Jan Gillberg. Alltså att de hade en otrolig förmåga att engagera sig i de här sakerna. Va? Och modig. Va? Och han kunde liksom utmana överheten och han kunde uttrycka sig. Han kunde skriva brev till olika myndigheter, åklagarmyndighet och så vidare och trycka på olika saker här, va. Och jag tyckte när han gick bort, då noterade jag att på TV så kunde man säga att nu har skådespelaren Kirk Douglas avlidit och nu har radiopersonligheten Adam Alsing dött. Eller nu har skådespelaren Johannes Brost dött, va. Men Sven Anér då, som har gjort sådana insatser, inte ett ord om honom liksom, va. Så jag menar, man tar upp det som är, ja, som ofarliga människor, det kan man ta och berätta om. Eller, ska man säga, trevliga och, ja, och kända, som går hem, ja, i folkhemmen, kan man väl säga. Jag minns jag träffade Sven Wollter för ett antal år sedan i Östermalmshallen. Och så tänkte jag, där kommer Sven Wollter, tänkte jag. Så då hade inte jag skrivit min första bok färdig. Jag höll på med den. Och så gick jag fram och pratade med honom och hans son Justus, som satt vid ett bord där. Då frågade om jag fick säga några ord. Och då framförde Sven Wollter sin hyllning till Sven Anér. Alltså, hur är det med Sven Anér? Jag upplever honom som en fantastisk, duktig journalist och att han kämpar på liksom, trots allt motstånd då, för att få fram sanningen om Palmemordet. Så jag höll med och jag hälsade sen Sven Anér från Sven Wollter också. Och när min bok sen blev klar så skickade jag den till Sven Wollter och råkade möta honom sen uppe i Luleå, dit han hade flyttat. Men sen dog ju han tyvärr också. Men hur som helst, Sven Anér var väldigt envis och han har ju skrivit, han hade en egen, kan man säga, podd och han hade en trycksak som heter Palmenytt. Som skickades ut med jämna mellanrum. Och han skrev minst 7 böcker om Palmemordet. Affären Anti-Avsan. Han forskade kring det här flygplanet. Som, Oskarshamn? Nej, inte Oskarshamn, utan Chamonix. Chamonix, det vill säga det är flygplan som skulle hämta hem Mattias Palme. Mm. Men som i själva verket landar på Borlänge flygplats och flyger ut Olof Palme på natten. Det är det flygplanet. Det som man betraktar som mordnatten då. Ja, det som lånades ut av president Mitterrand och som Carl Lidbom kom till Borlänge med morddagen den 28 februari vid middagstid då. Jag har bevis för nu att det stod där då på hela eftermiddagen, va. Och det är en man i Karlstad som hjälper mig att forska i detta och han är väldigt enveten. Och i alla fall, Lidbom tog ju då tåget till Stockholm och sen hämtade Dahlgren på order av Holmér upp Lidbom vid centralen. Och kör honom till Mynttorget där Lidbom går in i riksdagshuset. Och kommer sen tillbaka och sen blir han körd på order då. Så säger han till Dahlgren, nu ska vi köra ner i polishuset på Kungsholmen i garaget där, va. Och sen senare på kvällen så hämtade Dahlgren och Holmér upp Lidbom utanför Operan. För han hade ju varit... Stockholmsoperan. Ja, han hade ju varit inne på UD men där ville han inte bli upphämtad. Så han gick över till Operahuset då, på Gustav Adolfs torg där. Och så körs han vidare och släpps av sen. Strax innan mordet släpps han av vid Odenplan. Mm. Och antagligen så hade han fått vila ut lite på Hotell Oden, för där brukade han bo. Va? Mm. Och där fanns det också hemliga
garage under där man hämtade honom. Så att man kan väl säga att Anér forskade väldigt mycket kring det här flygplanet och han låg på UD väldigt hårt då. Och på UD sa man ja, men det planet var utlånat och det skulle hämta Mattias Palme i Chamonix. I Chamonix sa Anér. Det finns ju inte ens en flygplats i Chamonix. Men det sa man på UD att det fanns. Tyvärr kunde de inte... Kan det vara felsagt? Eller? Nej. I den här boken Affären Chamonix så avslöjar Sven Anér så många saker om hur Ingvar Carlsson beter sig. Mm. Om hur de franska poliserna beter sig. Och han höll på i 3 år och forskade kring det här. Va? Och besökte också myndigheter och regeringsföreträdare i Frankrike. Så den boken är fantastisk. Jag förkortade ner den boken till ett kapitel i min första bok. Som heter just då Affären Chamonix. Va? Och det är skrattretande hur han avslöjar olika saker. Mm. Och hur Mattias Palme tvingades ljuga här om att Holmér skulle, eller förlåt, att Lidbom och Ebbe Carlsson skulle ha hämtat honom i det här planet. Så det är skrattande. Det är mycket som händer i den här affären. Olof Palme faktiskt. Nu har vi i alla fall gått igenom 5 stycken personligheter har vi gått igenom. Mm. Det är alltså Jan Gillberg som gick bort i år. Och sen har vi då Bosse Hall som också gick bort i år. Jan-Olof Holmström och sen Sven Anér 2018. Mm. Och nu har vi pratat om Hans Liljesson också. Bland annat, och vi har hunnit gå igenom Carl Lidbom och Dammegård. Vi har gått igenom Estonia-katastrofen, Palmemordet, om det nu är Palmemordet enligt dig. Och så har vi gått igenom Conny Larsson. Den enarmen. Det har varit mycket att prata om idag, men framförallt har vi fått information om olika författare som du har träffat. Ja, och framförallt alltså hjältar som har forskat och som är liksom föregångarna där jag och flera andra kan hänga på. Va? Mm. Dammegård är ju ett undantag för han var med från början redan från 86 va? Och intresserade sig. Och en ung man som intresserades så, det var ju ganska ovanligt. Va? Men nu har det ju gått 37 år, vi är inne på det 38:e året efter mordet. Va? Och jag tillhör då, man kan säga, nästa generation. Vi är mellan 65 och 75 år. Va? Mm. Och sen kommer det nya killar som är i 50-årsåldern som är väldigt intresserade. Va? Så att de som försöker dölja sanningen om Palmemordet kommer till slut att misslyckas. För sanningen knackar på hela tiden. Va? Sipprar in liksom under. Och de här som har ljugit för oss och som hade olika roller i det här scenariot. Och som hjärnorna bakom, kan man säga, operationen. De kan faktiskt börja fundera över att en dag kanske till och med ställa sin förrätta. Va? För att det är samvetena på de här personerna bör gnaga om de får veta det här. Och jag har en god vän som kontaktar mig och som har läst mina böcker. Mm. Och som var kompis i scouterna med Ingvar Carlsson. Mm. Och han har skickat kompendier till Ingvar Carlsson och han har skickat böckerna till Ingvar Carlsson. Och han har sagt till Ingvar Carlsson, vi som var scoutkompisar tillsammans, du vet, hedersordet var att vara ärlig och vara sann. Så han har försökt gnaga på Ingvar Carlssons samvete. Och nu berättade han igår att nu hade han fått tillbaka de här böckerna. Och där Ingvar Carlsson tackar så mycket och säger, jag är inte intresserad. Så det är också ett sätt att säga det. Ja, precis. Så. Du borde vara med och på sommaren kanske gå det man kallar för någon egen Palmevandring. Där man kan få följa med dig. Där du förklarar i detalj vad som händer från biografen Grand fram till Sveavägen, Tunnelgatan. Mm. Där du också får visa lite grann om hur det ser ut när man tar trappan upp till Malmskillnadsgatan. Mm. Och kanske diskutera någonting där. Vad tror du om det, Claes? Orkar du det? Jag är inte främmande för det. Ja, orkar gör jag väl. Det är bara det att jag vet nu att det finns de som slår mynt av det här och håller på med Palmevandringar. Va? Och
Och som sagt var, det är ju naturligtvis på önskemål också utav makten att hålla sig till den officiella versionen liksom, va? Att det var si och så och så. Men jag skulle ju kunna liksom på en sån här vandring visa på en massa märkligheter som är korrekta och så givetvis. Klas, han vill låta ut 3 stycken böcker här. Vad är det för bok du vill låta ut idag, Klas? Ja, jag vill ju att fler ska orka läsa den här boken. För här får ni alla svar. Ett lurat folk. Det tog mig 2,5 år att skriva den här boken. Jag började i januari 2020. Och den kom ut alltså förra året. Släpptes den i maj månad då. 2022. Och ja, den är verkligen värd att läsa. Den är inte värd att kosta 669 kronor på Akademibokhandeln, vilket den gör. Och det är ett sätt att för makten att tala om att den här boken ska vara så dyr att ingen köper den. Va? Men kan man inte köpa boken utav dig också? Jo, man kan kontakta mig och köpa den och då kan jag skicka den. Och då, det är bara det att det, portot på en sån här bok är 120 kronor, va? För 400 kronor kan man få boken. Då kan man få den signerad och hemskickad i brev. Ja, men det är nästan roligare för den signerad. Ja, de är väl 400 kronor och signerad. Ja, då, absolut. Men jag tänker också att vi skulle låta ut 3 stycken böcker. Och, det är en svår fråga då för tittarna. Ja, vi tar en fråga. Ni som har hört mig tidigare, ni som har läst på och ni som kanske till och med har läst boken, för även ni har ju möjlighet att vinna den. Man kan ge bort den här i julklapp. Det är en perfekt julklapp. Det är hårda paket. Så då är frågan här som ni ska besvara. Under mordkvällen den 28 februari 1986 så befann sig 2 kriminalkommissarier. Den ena var högsta befäl i Stockholm under kvällen och den andra tillhörde Skärholmen. Den ena kommer alltså till mordplatsen 23.30. Den andra kommer till Sabbatsberg 23.33. Och båda upplever att det kommer en ambulans. Och på båda platserna, både Sabbatsberg och på mordplatsen, så finns det en Olof och Lisbeth Palme samtidigt. Då är frågan, vad heter de här 2 kriminalkommissarierna? Skriv namnet på dem. Du ska ha för- och efternamn. För- och efternamn. I kommentarsfältet nedanför här. Ja, det kan du göra i kommentarsfältet. Och sen, om det blir väldigt många som svarar rätt så får vi dra lite lott. Men vi kan säga att ni som vill besvara det här, ni ska göra det. 10 oktober. Då läser vi av och ser. Då läser vi av och låter ut boken. Och är det många som har svarat rätt så får vi dra lott där. Men det är i alla fall minst 3 stycken utav er som kommer att få. Och ni andra, om ni inte nu vill vänta på om ni har vunnit eller inte, så har ni möjlighet att köpa boken direkt av mig. Till signerade. För 300 kronor plus porto 100 kronor, det vill säga 400 kronor då. Jag kommer lägga de här uppgifterna längst ner i kommentarsfältet också så att alla säger. Klas! Än en gång, varmt tack för att du kom. Det är alltid lika kul när du kommer. Ja, tack. Ni ska bara veta att jag och Klas, vi brukar prata väldigt länge innan sändningen. Så att egentligen borde vi sätta igång sändningen ett par timmar tidigare. Men vi har så mycket att prata om varje gång. Ja. Och det är alltid så att tiden är pressad och du ska vara med nästa tåg strax. Så att ni där ute, stort tack för att ni har tittat. Och stort tack till Klas. Ja. För att han kommer hit och lägger sin tid på de här intervjuerna. Och tänk efter lite grann. Känn in lite grann vad ni tycker när ni hör detta. Bli lite intresserade av vad handlar det här om egentligen. För det som Gandhi sa, det spelar ingen roll om det är 1000 människor som säger en sak och en människa som säger en annan sak. Sanningen är alltid sanningen, även om det bara är en som säger sanningen. Va? Och jag har inte hela sanningen, men i den här boken så är det 85% av sanningen kring Palmemordet. Jag har inte lyckats, jag kan inte veta allt. Men jag lovar er att det här är så nära sanningen vi kan komma just nu.
kul med författaren Claes Hedberg. Stort tack där ute och sätt nu igång och skriv svaren på Claes fråga så har vi snart en utlåtning. Stort tack, ha det gott där ute och stort tack Claes. Hej, tack.